Det har varit omdiskuterat flera gånger med hur stämmer hastigheten på ren pipa eller med ljuddämpare. Jag kan inte mäta med ljuddämparen på grund av att den magnetospeed vi har är Sportermodellen. Så den klarar inte gapa över ljuddämparen. Men när vi var sköt sist gång så slog det med att blir det någon skillnad mot rekylbromsen? Kan jag, om det ligger någon sanning i att du får snabbare utgångshastighet med ljuddämpare, kan jag ha nytta av den setupen som jag kör nu med rekylbromsen i förhållande till ren pipa? Så det ska vi testa idag. Vi skjuter Hornady Black. Vi vet redan att utgångshastigheten inte stämmer i förhållande till mitt gevär, för den här pipan är dels kortare än den som Hornady använde när de testade ammunitionen. Sen ser den väldigt slö, och det är tyvärr en baksida med Hovas 6,5 Grendel-pipor. De har en 8 i stigning, men de är väldigt trötta i hastigheten. Vissa av dem kommer sig med tid, så bara du får skjuta in dem ett par hundra skott så kommer de sig och ökar i hastighet. Andra är bara trötta. Om du skulle säga ungefär vad mycket skott har du genom denna pipa nu? Vi närmar oss nog 100-120 någonstans där. Asken säger 25-90 fps. Vi ska se vad det går upp i med rekylbromsen. Så bara för ett snabbt test och se om vi ser någon skillnad överhuvudtaget, så ska jag ta två stycken treskottsserier. En treskottsserie, det är ingen serie alls, men antingen så ser vi ett resultat klockrent, annars så ser vi ingenting. Då får vi testa vidare när vi får hem den Garmin-enhet som jag har tittat på. De har kommit med en mätare som kopplar till alla Garmin-enheter. Den är stor som en GoPro, så en extremt liten och smidig enhet. Enligt testerna som vi har sett på den så matchar den labbradar helt av. Ja, och labbradaren är ju alternativet emot magnetospeeden. Magnetospeeden är exaktare än vad labbradaren är, men då är man låst som jag är nu med att jag inte kan köra med dämpare i och med att jag köpte sportmodellen och inte den fullvärdiga. När priset var 3 gånger på den fullvärdiga så mycket skjuter vi inte, så det var inte värt. Jag klarar inte att motivera varför vi skulle ha den. Vi behöver en bashastighet, sen kan vi jobba utifrån det. Det har hänt lite grann sedan de tiderna. Så... ja, det är med. Vi startade ju med en Crony. Den levererade klockrent, men var ju väldigt känslig för ljus. Så vi fick lite data, men det är inte till dagens standard. Men precis. Vi tar och drar 2 treskottsserier här, så ser vi om vi har någon hastighetsskillnad. Vad stor skillnad rekylbromsen gör i träffläget och gruppen. För det kan vi också testa, även om vi har magnetospeeden, så kan vi se en skillnad på det där. Skjuter du först? Vilka mål tänkte du hålla? Jag skjuter första serien med rekylbroms, första strecket till höger och den andra strecket till höger. Ja. Då har vi bra kontroll på vart allting ligger. Ja, jag sköt ju första sträcket klockan 12 med min. Vi får se om vi klarar rekylen här, och annars byter vi vinkel. Verkar gå bra. Han här kaster allt
rakt bak i alla fall. .25-20 hade vi på den. .25-90, så vi ligger inte så långt efter. .24-68. Den fick jag ingen mätning på. Har du en till eller? Den indikerar inte. Blir nog lite att klippa här. Ja. Jag orkar inte ta med vantarna för att pausa. Ja, men då är knappen på Osmon. Det har du jävligt rätt i. Men nu är det för sent. Det är därför jag har köpt Osmon. Nu är det ingen skillnad. Då tar vi av rekylbromsen och så kör vi 3 skott till. Tyvärr fick jag ju bara 2 prann. Man kommer jag ihåg rätt mot sist, så kommer vi se skillnad, för jag påpekar ju att jag har en slö pipa. Och det där gav inte det resultatet som vi hade sist på. Och jag har fortfarande spök med beslaget. Det är så trångt under skenan här, så det är inte lätt alls att lägga i ammunition. Så startar vi om för att vara säkra. Så, då tar vi den yttersta. .24-65. Ingen. .24-79. Då är frågan, var mitt coldbore-skott mycket snabbare eller är rekylbromsen så den ger lite bättre fart? Jag måste ta ett par skott till med rekylbromsen för att verifiera det. För min första spontana tanke, min första tanke är att bromsen gör faktiskt skillnad. Någonting som går att ta i beaktande där är ju att åker du över till statorna så räknas bromsen som en del av pipan. Så du kan förlänga pipan lite grann genom att montera en broms, om jag kommer ihåg rätt nu. Ja, och det vill ju ge skillnad på den här 20-tumspipan, för då lägger vi på ytterligare 2 tum. I så fall. Och 2 tum skulle göra en markant skillnad i utgångshastighet. Ja. Vi tar 3 till med bromsen. Så ser vi om vi klarar på att verifiera detta. Då skjuter jag på första strecket igen. .24-47. .24-51. Ingen indikation. Men det betyder att coldbore-skottet var ganska mycket högre hastighet då. Det var mycket hetare.
Det här kräver lite undersökning. Har vi ingen markant skillnad emot broms på ren pipa, då får vi helt enkelt vänta tills vi får tag på Garmin-enheten, så får vi testa med en eller ett flertalet ljuddämpare. Vi går fram och kollar på tavlan och så avslutar vi det. Jag höll på att gå i fotled och det lär jag synas på videon. Jo. Vi kan ju börja med min grupp här. Den känns ganska öppen. Om vi får upp hastigheten på den, då duger den som jakt, men jag är inte nöjd med den. Å andra sidan, det kan vara så att pipan vill ha lite mer skott innan vi kommer så långt att vi får ihop grupperna. Det lutar åt samma resultat på min. Här har vi med mynningsbroms på Henriks och så har vi utan mynningsbroms. Så det kan vara så att vi behöver få upp antal skott genom båda piporna. Att de behöver slitas in lite grann mer än vad de är. Ja, det är jaktbara grupper, men det är långt över det vi strävar efter att ha på den här banan. Ja. Och jag kan säga att för mig så är det skott 1, 2, 3, 4, 5. Jag vet inte hur det var på Henrik. Du ser grupperna för mig. De sitter ja. Ihop. Ja. Tack för att ni har tittat. Så säger vi på återseende efter jul och nyår. Ja, om inte det händer någonting däremellan. Det visste man aldrig. Man vet aldrig vad som händer. Ha det!